Då kör vi den här. Tangensfunktionen har en periodicitet på 180 grader. Och i det här fallet räknar vi radianer, så då har vi en periodicitet på pi. Så när jag tar taninvers på det här så får jag kvar det här. Jag får kvar x minus 0,25. Vi skriver ungefär lika med, för det här blir säkert också inte ett exakt svar. Så tar vi taninvers på 1. Sådär, och det är pi fjärdedelar. Så hur väljer vi att skriva det här? Vi ska svara med 2 decimaler, så då svarar vi decimalform. 2 decimalers noggrannhet blir då 0,79 här, ungefär lika med 0,79 plus. Och periodicitet på pi, så blir det pi n, sådär. Okej, okay. Då går vi vidare här. Och då adderar vi 0,25 till det här. Så 0,79 plus 0,25. Det blir 1,04. Så vi adderar 0,25, så försvinner den där. Och då måste vi addera 0,25 där. Så x är ungefär lika med 1,04 plus pi n. Så där har vi svaret i här uppgiften.